ska vi köra en SUV-duell. Ja, Och inte vilka SUVar som helst. den ser alltså kurvhungrigare ut. Den där vill se ut som den ska köra över allting. Ja, den känslan gillar jag. Jag tycker det är jättesnyggt med Jag tycker det är snyggt också. Däremot gillar jag inte X3, för jag gillar inte mellanklass-SUVar. Ja, jag vet. Men det kan man varva hela vägen om man står stilla. Kan man inte göra det på den här? Nej. Varför det? Ska vi racea? Okej. Det är ju tokerier med höga bilar som går så fort. Det är klart de inte tippar, men det känns ju så. Ja, sådär ja. Hur körs de här bilarna? Trackdays undras Illa. den. Ja, den här ska man inte ha på någon trackday skulle jag vilja säga. Det blir dyrt tror jag att ha den Ja, här bilen. fy fan. Alltså, ska man köra bana ska man ha lätta bilar. Säg vad jag ska göra. Coacha mig. Säg vad jag ska göra. Jag tycker du ska stanna och släppa av mig. Det är vad jag tycker. Förnuft och känsla är tillbaka på Gotland Ring. Vi är här, Alrik, Peder. Idag ska vi köra en SUV-duell. Ja. Och inte vilka SUVar som helst. X3M Competition mot X5M Competition. Alltså pulver i överflöd. Vi ska reda ut, är det vettigt att ha en SUV med så mycket hästkrafter? Ja. Och behöver man köpa X5 när det finns X3? Just det. Och är de skojiga på banan? Är X3M ny? Jag trodde bara det fanns X5M. Hur Ja, länge det- har X3M funnits? Det får vi ta reda på. Det vet Ja. inte jag. Men man sparar ju massor med 100 000 kronor, en halv miljon nästan. Och man är Och jag kan avbryta dig, vi kan klippa där. Detta är Okej. den första som har kommit. Är det så? Ja, absolut. Ja, Så okej. jag visste det, så Det tänkte jag att visste han jag. skulle få Ja, glänsa. jag visste inte det. X3M, X5M har funnits ett tag. Just det. X3M är helt ny. Just, Ja. så är det. Så det här är första gången vi kan jämföra de två. Ja, Ja. det blir jättespännande. Jag gissar att du kommer tycka X3M räcker bra och jag kommer kanske tycka att X5M behövs. Det blir en riktigt bra duell tror jag. Ja. Och vi kommer ha mycket förnuft och känsla i det här. Hur många horsepowers? Så X3 har 510 och X5 625. Och det är 340 kilo tror jag som skiljer Det är så- i vikt också. Så galet coolt att ha ett SUV med 625 hästar. Jag älskar det alltså. Det är kaxigt. Ja, det är faktiskt kaxigt. Men jag undrar om den är så snabb som den, alltså 625 hästar snabb. Ja, det får vi se. Det Ja. ska vi reda ut. Vi Ja, har ju det en gör vi. bana. Ja, Ja. fantastisk bana. Du vill säkert prata om volym i bagaget och sånt där skit. Ja, vi går runt bilarna och Ja, tittar det gör hoppar det. in i vagnarna. Ja. Ser det bra ut? Man ser inte ett skit. Det ser ut som mer som en elmotor än som en riktig förbränningsmotor. Men ett bra stag och små stag framåt. Den här har alltså 510 hästar, 6 dubbelturbo. Vikt 2045. Det är ju ingenting det. Nej, och den stora har ju en vikt på 2385. Det är ingenting det. Jo, det är mycket. Så det är 340 kilos Jag älskar faktiskt viktskillnad. inredningen här. Bruna inredningar Den är får jättesnygg. ofta skit. Jag tycker det är jättesnyggt med Jag brun tycker det är inredning. snyggt också. Jag har haft ett par marscher med det. För jävla läckert alltså. Ja, det ger en lyxig känsla. Ja, faktiskt. Jag gillar den. Jag kliver in bak här. Däremot gillar jag inte X3, för jag gillar inte mellanklass-SUVar. Ja, jag vet. Men det är bara Jag för gillar att ultraklass. du vet. Men hade det här varit den stora hade du gillat den här. Ja. Alltså baksätet funkar i den här bilen. Definitivt. Stolarna tar lite sikt. Men jag måste sitta längre bakom här. Men jag sitter helt okej. Oj, ska du... Nej, då är det inte... Nej, nu Så, nu sitter jag nu bra. går jag sönder här. Här sitter du. Illa. Illa ja. Ja. Det kanske skulle ha en större då. Iväg med det. Ja, vad säger vi om det här då? Det här ser ju, det är snyggare om man nu ska Det är vara verkligen visuellt. så här rejäla såna här, vad det nu heter, som håller bilen styv. Förstyrningar. Ja. Behövs det verkligen, tror du? Vet inte. Det är klart, alltså allting som... Också här bak finns det stag. Jag tror man gör de här, alltså, jag vet inte om man liksom skjuter fel när man gör de här bilarna. För att man gör dem med stor motor, det gillar folk. Men sen så gör man dem så att de liksom ska vara snabba och köra med på typ bana nästan. Med så här förstärkningsstag och skit. Och jag tror inte liksom det är det kundgruppen är ute efter. Nej, men de vill ha den här tror jag. Ja. De vill ha M-märket tycker jag. Ja. Alltså, jag har det värsta. Men det räcker med stora motorn. Den får inte vara dålig. Men Nej. liksom, de kanske tar det för långt. Förstår du vad jag menar? Det här, Ja, alltså de skjuter över målet, det tror jag. Exakt. Jag tror att så om jag som kund, jag behöver inte att en X5 ska gå fort på banan, för jag kör inte med en X5 på banan. Däremot vill jag att den ska gå fort rakt fram. Japp. Och så att den ska mullra och låta. Och där är jag asbesviken. Men vet du vad, den här har ju sån här varvtalsbegränsare. Det har inte X3. Det kan man varva hela vägen om man står stilla.
Kan man inte göra det på den här? Nej. Varför det? Och vi kom ju på igår faktiskt, jag blev så irriterad igår. Ja. För det var lite hojar här. Och när Alrik blir irriterad, Då är det inte kul då är det längre. inte roligt. Nej, för BMW hade ju M-hojar här. Jättedålig stämning. Ja. Och de lät ju fruktansvärt bra. Och de varvade 15 000 varv. Ja. Bara, En gång till. Så. Alltså, Alriks ljudeffekter. Och så kom de här åkande, alla M-bilar som de har. Och de bara... Det lät som att jag var på en elbilsträff. Ja. Låter ingenting. Och det är alltså olika regler för Plus att de hojar. har sån här förstärkt ljud inne i högtalarljud. Ja, men jag tror man behöver det, annars blir man besviken ordentligt. Jo, men det är så töntigt. Ja, men man behöver det. Upplevelsen blir större. Men det som blev irriterad på, det var att hojarna får låta jättemycket och bilarna inte alls. Ja. Och det spelar ju ingen roll för människor som hör. bor någonstans Nej. om det är en hoj eller en... Nej. Nej. Ett Varför är det så motorcykelljud för? är nästan jobbigare. Ja, det är lite mer... Ja, just det. Så det är jag irriterad över. Ja. Hur mycket större är det här då? Alltså, det är ju klasskillnad. Man sitter högre. Man känner att det är bredare. Här, alltså ska man använda baksätet och liksom, vuxna människor ofta, så är faktiskt X5, det måste jag säga. Vet du vad jag tycker saknas i Valet. alla bilar? Jag sitter så här i alla bilar. Varför kan man inte ha en nackkudde som är här? Nej, Fattar du? jag förstår. Varför kan man inte ha det? Jag kan inte sitta så här. Nej. Nej, det går inte. Och de här stolarna är ju M-stolarna här fram. De är väldigt, väldigt smala tycker jag. Jag tycker igen att stolarna är lite för hårda. Ja, alltså jag vill hellre ha den här bilen med komfortstolarna. Ja, samma så då här. får man köpa M550 va? De finns inte med komfortstolar den här. Den här, det tror jag inte. Nej. Den här ska vara sportig hela tiden. Så att det är lite... Det är på tok med det här med sporteriet. Ja. Men jag Men- såg en finess här som jag inte har sett i någon annan. Det finns säkert i massa andra bilar. Det är säkert. Men Allting finns i alla bilar. ställbar, du vet de här Ja, just smala det. burkarna till exempel, de fladdrar runt. Då kan man ställa Ja, det är snyggt. mugghållargrunkan. Det har inte jag sett i någon annan bil. Nej. Men det finns säkert. Men jag har det bara finns inte tänkt på det. andra sorters Jag inställningar. sitter finns det, så men sällan i baksätet, men jag gjorde det idag en sväng på den här. den här har ju också kyla och värme på muggarna Det är fram. bra. Har den det? bra. Jag vet inte, vi måste titta. Ja, det måste vi kolla. Ja. X3 har inte värme och kyla, Alrik. Okej, Så att du vet. det var sämre. Det var sämre. Jag älskar det. Lämmen, för att jag Lämmen sitter tycker där. jag är asgrym. Alltså det är ju bra för att man skadar ju inte. Oj, det var så en Satt den här? den lyfte upp. Även den här var... Stort bra bagageutrymme. Här har ju Bodil och Svullo redan åkt. Ja, det har de gjort. Ja. Fast i laddhybriden. Ja. Men det är samma bagageutrymme. Ja, den här lite större laddhybriden har batterier som tar... Är det här större till och med? Yes. Oj, oj. Tappar ju 30 liter här mot X5. Alltså 530 mot... Jag det är 550 mot Jag 580. upplever det här mycket mindre. 550 mot Ja, 580. men litrarna är ju skitsamma. Det är hur det är utformat. Ja, både och. Nej. Absolut. Men det här är väldigt fyrkantigt. Enligt din litermått så var ju Taycan typ en av de bästa lastbilarna som fanns. Så jag litar inte på dina de där siffrorna. Det här var mycket mindre. Men Det är mindre. det är ganska mycket lägre, vilket kanske är bra för folk. Lätt att lasta. Tittar man på dem framifrån så är den här hårdare. Ja, den är ju Den är bredare. mycket maskulinare. Ja. Och liksom fetare. Ja, men den är ju det. Ja. Jag håller med. Men den där ser sportigare ut. Den ser nättare ut. Den ser ut som att den kommer klara banan mycket bättre. Den ser alltså kurvhungrigare ut. Den där ser ut som att den ska köra över allting. Ja, den känslan gillar jag. Den har, Jag gillar det här, att den här är- den har kolfiberbackspeglar. Effektiv. Hörru. Ja, jag ser. Ja, Ja. de är snygga. Ja, Nej. de är snygga. De är snygga båda två. Den här är sportigare. Den ser ut som att den kommer gå fortare på banan. Vilket den säkert kommer göra också. Ja, det får vi se. Ska vi racea? Nu kör vi! Ska vi racea? Okej. Hörru du Alrik, nu kör du X5M. Ja, det gör jag. Oj.
Oj. Jag känner det var ryckigt det blir för mig. Ja. Oj. Åh jäklar! Ja, du, den här kan man välta. Det här, vet du vad? Det här känns som att man faktiskt kan välta med. Ja, den känns högre och när det väl släpper... Ta det med ro. Ta det med ro. Hur körs de här bilarna? Trackdays undrar Sven. Ja, den här ska man inte ha på någon trackday skulle jag vilja säga. Nej, den fixar ju grejen men den är för tung. Ja, den är lite för tung. Den låter jäkligt härligt in i bilen. Den låter skitbra. Faktiskt. Ja, den går ju som ett skott. Men den är ju svajigare än 3an. Ja. Tänk på att det är några ton till som ska bromsarna, de tycker det här är jobbigt. Ja. Där. Nu. Det var en lång sladd på den där, känner du? Men jag är inte road. Det går alltså att sladda med en X5. SUV eller kombi undrar Charles. Du, typ RS6 då, eller en sån här. Alltså jag gillar ju att sitta högt, maffiga. Samtidigt så tycker jag att det är skojigare att köra en låg bil. Så det där är... Det är en sån jävla smak. Sak. Ska man ha en prestanda-SUV, är inte det fel undrar Niklas? Nej, det är det verkligen inte. Det är det mesta rätt man kan göra. Det är klart man ska ha en prestanda-SUV. Ja, det här är ju skitroligt. Det är jätteroligt. Och det är klart som fan man ska ha en sån här. Köp för fan. Vem köper de här bilarna undrar Viggo? Jag gör ju det. De med mycket plånbok som behöver om man har en GT3 RS kanske. Oj, den släpper bak. Ja. Jag trodde inte jag är rädd att du ska göra en sån här kursförändring jättefort så att bilen välter. Vad den släpper bak. Fan, jag kan inte ens ställa frågorna när jag sitter bredvid dig. Ni skulle inte kunna försöka ni kan få till en sladd eller någonting här. Men fan, sladda med den här jävla biljäveln. Helvete. Han har ju sladdat en gång redan. Och den tar sån tid innan... Oj, där ställer den sig. Vi provar väl. Vi tar 2an här. Oj. Nej, jag måste gå på senare, va? Eller hur? Jag vet inte. Säg vad jag ska göra. Coacha mig. Säg vad jag ska göra. Jag tycker du ska stanna och släppa av mig. Det är vad jag tycker. Nej, det är för tråkigt. Man ska dela livets glädjeämnen. Ja, jo. Det är så himla glatt. Men, det är nu vi faktiskt välter. Ja, men vi måste ta hårdare, vi måste sladda med den här konstiga SUVen. Bara boink! Mördar för en sån här jävla bil. Det blir dyrt tror jag att ha den här bilen. Ja, fy fan. Alltså, ska man köra bana ska man ha lätta bilar. Och inte världens dyraste däck heller, för de har inte råd att köra dem heller. Nej, exakt. Jag tror det blir jävligt dyrt att köra på det här viset med den här bilen. Milkostnad vill vi inte prata om. Nej, det pratar vi inte om. Hade jag svarat på alla frågor där då? De sa att de har kört den här på ringen taxi. 3 varv. 3 varv, sen var de tvungna att byta bromsar och hela skiten. Ja, den var död efter 3 varv. Ja, det är fan. Det är lite stört. Och min Q8 var ju död på några varv på ringen också. På lilla ringen. Ja. Så stört. Du! Ja, men jag vill ha den här komforten, jag vill ha den stora maffiga känslan. Jag behöver inte sportbilen. Nej. Och den här har ju 2 nackdelar tycker jag. Den är spårkänslig med de jättebreda däcken. Och den har högt vägljud. Ja. Men... Så jag skulle ha en komfortsättning på och så stor maffig motor. Och du får inte det här ljudet ändå. De är så jävla dämpade. Man måste typ sätta på ett eftermarknadssystem. Ja. Hur står sig X5 mot Urus? Ja, det är din fråga. Ja, den åker på däng så det dånar om det som sån här bil. För Urusen är brutal på bana. På bana också. Den är alltså... Urusen på något sätt trotsar naturlagarna. Det är bara, jag vet inte varför. Det är lika mycket pulver. Ja, den känns som en sportbil. Och den går fort som fan. Det är nästan lika mycket hästar, men någonting har Lambo gjort som gör att den känslan är liksom fy fan alltså. Så den Urusen vinner, men det är 1 miljon till i pris. Ja. Det är en jävla skillnad. Det kanske inte är lika bra familjebil heller, eller? Jo, för fan. Det är det. Lika bak. Ja, men det är som en Q8 eller som en X6 då. Just det. Så att den spöar den här. Men den här är ändå jävligt maffig och nice. Jag gillar den här. Ska jag göra din X3? Yes! Nya M X3. Den är förvånansvärt livlig. Ja, faktiskt.
Den här känns ju faktiskt lite sportig. Ja, men den är ju sportig. Alltså den känns inte övertygande och det går att sladda med den. Alltså den sticker med bakdelen. Och de här växlingarna är sådär. De är snabba och hårda. Ja, faktiskt. Du ser, jag håller på att vinna den här nu. Ja, men ska du ha sportbil i X-klassen, då är det här bättre. Men den kungar! Nu är man på gränsen lite faktiskt. Ja, det är en hög bil, så det är ju tokerier med höga bilar som går så fort. Sådär ja. Fy fan, det är en jävla SUV alltså. Det där gör du inte med Det är så brutalt. Eller hur? Ja, men visst är det lite sjukt? Ja, det är... Vi sitter och åker i en SUV. Men det där gjorde du inte med X5. Nej, det gjorde jag inte. Nej. För den är ju överstyrd. Alltså, det går faktiskt att ta den här till en bana och ha riktigt jäkla kul. Och den verkar hålla också. Den verkar liksom orka med det. Ja, men vad säger du om styrningen? Jag tycker den här är nice att köra, på riktigt. Men alltså, har du känsla i styrningen, tycker du? Ja, det tycker jag. Ja. Och hur har du med växlingarna? Nu låter jag den växla själv. Ja. Och det funkar alldeles utmärkt. Funkar jättebra. Och bromsarna funkar. Ja. Alltså, Den här är ju roligare än X5. yes. Så här. Det är ingen snack om den saken. Nej, det är ingen snack om den saken. Och den är smartare på många sätt. Jag ska ta det när vi kliver in i... Woho! Jävlar gosse lille. Den var inte jag med på. Jag satt där och... Vilken riktningsförändring. Vi åker en SUV. På ställ. Ja, det är fan helt stört. Den här var en glad överraskning. Den här är ju sportig liksom. Den är ju det. Ja, den är faktiskt det. Den här var rolig att köra. Ja. Den var jätterolig. Men man känner, fan ska man välta liksom? Känner du den där riktningsändringen? Ja, den... Boom! Helt stört eller? Ja, jämför med M3. Ja, men alltså, ja. Vi sitter mycket högre och det kränger mera. Men det är nästan lika livligt. Ja, nästan. faktiskt. Vi kan sladda. Nej, det är klart. Men alltså, det är ingen dålig kompromiss. Nej, det är det verkligen inte. Om man ska ha en familjebil, riktigt bra som är riktigt jävla rolig. Japp, då är det... Men frågan är, nu kör vi liksom bana, vilket är helt galet. Frågan är om en normal person som inte kommer köra bana, för det är 99,9% kommer inte köra bana. Nej. Det är där egentligen vi ska avgöra vilken av dem som är bäst. Alltså förstår du, när man vill köra aktivt men inte ligga på 3 hjul i kurvorna. Nej. Men den här är ju bättre på bana, det är ingen snack om den saken. Den snackar med det, ja. Och man satt mer planterad i stolen och det kändes lite tryggare. Jag vet inte, jag tycker det är sant. Fast det här sportstolar tycker jag att de här är trevligare än X5-ans sportstolar. Jag sitter mera solitt i de här. Man sitter mer fast och jag tycker att de här är inte riktigt lika smala som X5-ans på något konstig anledning. Ja, det kan man ju undra varför. Du, vi har ett betygs... Fan, jag är lite skakig sett den här turen alltså. Jag med. Jävlar. Den gav en viss tippkänsla. Ja, den går sådär. Ja, precis. Den här ligger mycket mer nära och liksom... Nej, men det är just det här, man sitter och så släpper det och så får man grepp. Då känner man, shit, vad kommer hända liksom? Det är klart de inte tippar, men det känns ju så. Nej, de gjorde inte det i alla fall. Nej, okej. Jag har lite betygskriterier här. Körglädje, vilken vinner? Den här. 1. Du håller uppe poängen så har vi 1 där. Wow-glädje, eller wow. Yes. Vill ha. Då gissar jag att det blir sådär. Ja. Prisvärd. Ja, men ingen av dem eller båda. De är ju dyra bilar. Ja, men, eller ska den här vinna då? Ja, den är mer prisvärd för den gör ju samma jobb egentligen. Ja. Sportbil. Familjebil. Det blev... Blir det jämnt på dem? Får de det båda? Nej, den här är bättre familjebil. Ja, så. 4-3. 4-3. Jag ser inte hur många heter. 4-3. 4-3. Ja, men det då vann den där. Ja. Men jag skulle fortfarande köpa den där. Ja, just det. Men alltså våra vanliga förnuft och känsla poäng då, om vi ska ge sådana. Just det. Så ger jag den där 7,5 och den här 7. Det var bra. Ja. 7,5. Det är bara, varför är det en halv poäng skillnad? Vad är det som är grejen? Ja, men jag gillar inte mellanklass-SUVar, men jag hade roligare den här när jag körde. Så det måste jag erkänna. 6,5, 7,5, så får det bli. 6,5, okej. Ja. Jag är lite... Men jag skulle ju aldrig köpa den här. Den här? Jag skulle aldrig köpa den här. Nej, okej. När det finns en storebror. Jag skulle aldrig köpa en Cayman eller en Boxster eller någon sån här
Niklas Porsche. Ska en Porsche bli en 911? Ja, Fattar du vad jag menar? Ja, jag förstår precis vad du menar. Men för pengarnas skull skulle jag ta den här alla dagar i veckan. Ja. Om jag skulle betala själv. Ja. För den gör ju mig lite gladare bakom ratten. Och jag sparar pengar, jag får nästan samma utrymmen. Jag kommer ha mycket billigare milkostnad och alltihopa. Jag tror det här är bättre värdefall på den där än den här. Ingen aning. Tror jag. Nej, Jag men tror de är dåliga båda två. Ja, det tror jag också. Ja. Jag ger den här 3,5. Ja. Och den här 5,5. 5,5. Ja, den är fräsig. Det är alltså, ska du ha en sportig SUV. Det är det högsta betyget du har gett till något sportigt någonsin, tror jag. Ja, men jag är på bra humör då. Det är kul idag. Vi har det jävligt bra här. Ja, vi har det bra. Ja, med det bombnedslaget Ja, så tycker jag vi avslutar och går och tar en kopp kaffe. det gör vi. Ja. Tack så ni ha. Tja, tja.